Vi har textjämförelsetjänsten Original integrerad i Canvas. Och det gör att du som lärare enkelt kan aktivera att studenternas inlämnade arbeten ska analyseras efterhand som de lämnas in. Jag tycker inte det är supertydligt för studenterna att Original används, och därför tycker jag det är en bra idé att du skriver någonting i rutan för information om att Original kommer att användas. Sen ställer du in inlämningsuppgiften precis som vanligt. Inlämningstypen måste vara online. Och du måste ha antingen alternativet textinmatning eller filuppladdning. Och jag väljer filuppladdning. Och om du har valt det så blir plagieringsgranskning tillgänglig här nere. Och här kan du då välja original. Här finns några få inställningar att förhålla sig till. Om du väljer att det ska vara anonymt, så tänk på att också instruera dina studenter att de inte ska skriva några namn eller personuppgifter i det som de lämnar in. För original kommer inte att radera något som står i den inlämnade texten. Det här handlar om möjligheten att undanta dokumentet som jämförelsematerial i framtida analyser. Oftast behövs den inte, så jag hoppar över den också. Lite längre ner kommer en inställning där jag kan välja om studenterna ska få se sin egen analys via Canvas. I just den här uppgiften väljer jag att det ska de få omedelbart, så snart analysen är färdig. För jag tänker mig att studenterna ska ha möjlighet att lämna in en ny version om de har för mycket överensstämmelse med några andra texter. Och därefter är det färdigt och jag väljer spara och publicera. Och sen är det bara att vänta på att studenterna ska börja lämna in.